Ja, det kan vara jag som kan. Om jag får prata med KG då. KG Westerlund. Ja, får ändå prata med KG. Förlåt? Nej, jag får ändå prata med KG. Jag kan kalla mig Björn, ja. Hur är du? Jag har fått reda på att du inte vill betala vägavgiften nu för den gemensamma vägen nu. Vem pratar jag med nu? Björn har jag sagt. Jag kallar mig Björn, ja. Jag vill inte berätta vem jag är för dig exakt, men du betalar inte vägavgiften för den gemensamma vägen. Nej, men alltså, då har inte jag något intresse att prata med dig. Du nej, men varför vill du inte betala? Men jag har ett intresse att prata med dig eftersom du kan berätta vem du är. Jag berättar vem jag är här nu. Jag heter Björn. Heter Björn. Jag bor också i Lunda där. Jaså du? I området där, nyinflyttad. Ja. Och? Jag förstår inte riktigt varför vill du inte det här och att, har du något med snöröjningen att göra eller? Jag förstår inte frågorna fortfarande, för jag vet ändå inte vem du heter Björn och bor i området. För... Du, vad är det för någonting? Är det snöröjare? Har de förstört din gräsmatta eller någonting? Är det, någonting? Det låter som Björn Nojendorf tycker jag är här. Ja, det är jag, ja. Men ja, du, är... vad är det som har hänt? Har de förstört gräsmatta? Så det är Björn Nojendorf? Det är jag, ja. Har den förstört några gräsmattor? Ja, alltså, det är väl lätt att se själva. Det är bara att gå och titta överallt. Kört sönder skyltar, kört sönder överallt. De hackar jävla jävla stenter jag har. Och det ska jag återställa varje jävla år. Och det är Lesbo. Och det fick jag ut i tidningen häromdagen för att få en ordning på det. Men jag tidigare pratade med vägföreningen här i Lund. Eller, ja, kanske inte vägföreningen. Jag pratade med den här jävla ordförande de har här. Jag pratade med VTGs chef. Jag pratade med en brorsa till den här Strömberg. Eller en farbror till Strömberg. Jag tänker alltså inte göra jobbet en gång till. Därför betalar jag bara halva avgiften, vilket jag har gjort redan. Och varför har du inte betalat hela då? För att vi måste ju kunna betala det här. Vi ska köra iväg och göra snöröjning och sånt. Det kostar pengar. Så vi måste ha in pengar från dig. Vilken jag pratar med egentligen? Va? Vem är jag pratar med? Ja, du sa ju det alldeles nyss, ja. Nojendorf. Ja, Björn Nojendorf, ja, precis. Hej, det är jag, Björn Noja. Ja, alltså, en sak är säker. Vad fan ska jag betala pengar till vägföreningen? Du... Jag har ingen verksamhet över vinter överhuvudtaget. Jag behöver inte ha någon snöröjning där nere. Du ska betala vägavgiften för att jag vill det. Nej, men sluta jag... kan nej, men också. Jag vill det. Kan du göra det? Nej, men lägg av nu. Nej, men alltså, du sluta klaga på snöröjarna här nu som kör sönder saker, för att de kan inte hjälpa dig. Du ställer gräsmattan för nära vägen. Hörru du, om det hade varit för 2 dagar sedan på första april ska jag trott på det, men jag tror inte på det nu. Nej, men då kommer du få en stor tjota blängare i lysmasken. Hoppas verkligen. Ja, för att då betalar du inte hela avgiften så kommer jag komma hem till dig och ta pengarna av från näven. Bara så här. Gör det! Tack så mycket för pengarna. Ni är välkomna allihopa. Och det blir polisanmälan också om du tycker. Du kan ju flytta till Kramfors eller någonting annat om det inte passar. Vart ligger det då? Hit med pengarna. Hur fan, jag hör du. Det är vad jag säger till dig, KG. Nej, men aldrig i livet. Och sluta med den här provocerande och väldigt otrevliga tonen också. Provocerande? Men ja. Vadå? Provocerande ton? Den du har i Lund. Vem är som är provocerande mer än du? Du var det mot mig. Ja, det var du som ringde mig, inte fan, jag har ringt dig egentligen. Du har haft raseriutbrott och skriker åt mig och kallade mig en massa saker förut. Har jag kallat dig en massa saker? Ja. Så när jag körde på din väg och hade snöröjning där och körde, jag drack lite också. Har du kört på min väg med snöröjning? Ja, jag hade snöröjning, det var jag. Du klagar på mig då. Nej, men lägg av. Jag körde en sån här skrinda. En? Åkte ut. Men skrinda heter de. Det är en sån här enhjuling heter man kan köra. Det är en lätt motorcykel. Ja, men det här blir jävligt bra det så småningom. Ja. Allting är inspelat vi pratar om just ja, nu. Ja, visst hörde du KG, men då får du hand och trycker på skärpen då. Då blir det som en smisk i skärpen. Bara du gör det så är det okej. Okay. Ja, okej. Okay. Bara jag gör. Inte frun som gör det. Vilken fru? Precis. Men för det är jag som är din bitch nu, KG. Jag kommer över och daska skärten på snoppen här nu. Ja, men gör det. Det skulle vara jävligt skönt om bara du gör det. Ja, härligt KG. Du har längtat efter dig så jävla länge att du ska göra det. Men ja, men just halva det. Avgiften kan du ge till mig och halva till vägavgiften så blir det en hand på arslet. Det här blir jävligt bra för allting är inspelat. Ja, vad bra. Då kan du ju spela upp det och runka sen då. Ja, det är inte jag som gör det. Får du göra åt mig i så fall. Ja, visst. Då får jag spela upp det åt dig för du är så jävla otexten så du inte kan spela upp inspelningen efteråt du har spelat in det. Måste jag spela upp det åt dig då? Nej, men jag har ju alltså, KG, du är så jävla patetiskt att jag blir förbannad på dig nu när jag sitter och pratar om allt det här kåteriet. Och vad roligt att höra att du blir förbannad. Ja, roligt att höra dig också, Westerlund. Det blir ett friskestecken här, tycker jag. Laila Westersund. Ja, hon är död. Ja, det är du med snart. Hoppas det. Men ta inte som ett hot. KG, du är en fin människa, sprillans ny. Sprillans ny, eller vad sa du? Ja.
Ja, jag är sprillans snygga. Det är okay. Flytta till Kramfors om det inte passar. Ska jag flytta till Kramfors? Ja, för där verkar du kunna trivas. Är det bra där? Ja, där är det fint det. Och det vet du? Ja. Vad är det för erfarenhet av det? Jag brukar flytta dit ibland och krama människor. Jaha, det på torget? Precis. Ja, jag känner en, några stycken. 5 kronor per kram. Ha det fint nu, kramen. Ja. Hej, hej KG. Hej, hej. Hej då, trasmattan.